Jaha. Ja. Varför är ni här då? För att jobba i den här lastbilen. Pappas rasabil? Ja. Vad ska han göra i helgen då? Han ska sova på isen. Mm. Är det något annat du vill visa här i garaget? Ja, det är djur. Däcken? Ja. Vad är det för speciellt här då? De har tackar. Han tackar. Isdäck? Ja. Mm. Nu måste jag skruva något, jag måste ha den här. Jaha. Pappa skruva. Då är det bra att ha dem där. Mm. Perfekt, det tror jag. Mm. Är det något annat du ska visa innan jag går in? Den här djuret. Det där djuret? Ja, sen är jag färdig. Hej då. Okej, hej då. Lycka till då.